Efter att ha inlett årets säsong med två avgjorda matcher så var Piteå-tjejerna igår på jakt efter en seger. Och efter en halvtimmes spel så nickade Josefin Johansson in 1-0. Och bara minuter senare spelade samma Johansson fram Lisa Klinga som behärskat rullade in 2-0. Och publiken skulle bjudas på fler mål. Efter en tilltrasslad hörna sköt Victoria Forsmark 3-0. Men Jitex kom tillbaks genom en blandning av ett inlägg och ett skott. Och göteborgarna kunde även göra ett andra mål, men Piteå höll undan och vann med 3-2 och parkerar på en femte plats i tabellen. Det känns som att det är riktigt skönt att ta 3 poäng. Framförallt, vi gör ju vi får väldigt bra utdelning i första halvlek på våra chanser. Och, tyvärr så får de in en boll där i andra halvlek och får mycket energi av det. Och vi vet ju att Jitex vill spela på det sätt de gör och de är tuffa att möta, så att vi är jätteglada för 3 poängen. Sist mot Malmö så tappade ni 3 poäng på övertid. Smög det in sig några sådana tankar i bakhuvudet här på slutet av matchen? Ja, men det är klart att man har ju den matchen bara några dagar bort. Men jag tror att vi var ännu mer beslutsamma om att hålla ledningen den här gången. För vi ville nog inte uppleva den känslan igen och tappa det på övertid. Så att, det kändes som att vi bestämde oss sista 5 att vi skulle ha de här 3 poängen.